Jag är så taggad på den här dagen. Så jag gjorde en liten lyxigare frukost. Jag har gjort mig en macka med ägg. Och sen så har jag gjort lite iskaffe. Dock så gjorde jag lite väl mycket kaffe. För alltså man kan inte använda allt för mycket. För då blir det för mycket vätska som liksom är varm. Och då blir man inte riktigt så här jättekall. För liksom isen hinner smälta totalt. Och mjölken hinner liksom bli varm. Men idag så ska jag och Sebbe ut och äta. Jag är så taggad. Vi fick presentkort på en restaurang när vi gifte oss. Alltså det var verkligen så här skitbra present. Jag och Sebbe pratade om det sen. Vi bara, hur kan vi inte ens ha tänkt på att man kan önska sig presentkort på en restaurang? För det är verkligen så här typ den bästa presenten. För ibland är man ju lite så här snål och vill liksom inte lägga de pengarna på sig själv. Men om man får presentkort så vill man ju verkligen liksom gå ut och äta, för det är roligt liksom och det är kul att testa ny mat. Så jag är så taggad på restaurang och jag ska duscha, jag ska fixa mig, göra mig extra fin, fixa mitt hår, ta på mig en snygg outfit. Watching the same thing I watch? Yes. And I believe the work you have been doing is more important. Jag tänkte visa er hur jag ska styla mitt hår idag. Så jag har tvättat det som vanligt. Jag gjorde dock ingen inpackning idag för jag orkar verkligen inte stå i duschen i 10 minuter. En produkt som jag alltid använder först i håret efter jag har tvättat det är den här bondreparerande serumet från L'Oreal. Och jag brukar ta 4 pumpar och den här applicerar jag i hela håret. Jag börjar ju använda den här ett tag innan jag blekte håret för att liksom förbereda håret inför blekningen. Det sliter liksom oavsett vad man gör. Och sen nu efter jag blekt det så fortsätter jag använda det. Jag har kollat väderleksrapporten idag och det ska inte regna idag. Första gången på väldigt länge. Så jag tänkte jag ska styla håret liksom inte naturligt. Och nu är mitt hår liksom jätteblött. Så jag ska låta håret lufttorka lite innan jag börjar föna det. Jag tycker bara det är lättast för att jag har mycket hår, långt hår. Det tar lång tid för det att torka. Så för att slippa stå och föna i typ en timme så låter jag det lufttorka lite innan. Här är lite dåligt ljus, men jag har inget bra ställe att så här styla håret på. För att jag är så trött på att ha mina stylinggrejer i fönsterkarmen. För det står bara där och samlar på sig massa damm och skit. Så jag har flyttat in det här i kontoret, men här är liksom ingen spegel och sånt. Jag hade gärna haft mina grejer i badrummet, men vi har inga uttag i något badrum. Vilket är lite konstigt, för det känns ändå som någonting man har i ett badrum. Men jag tänker att jag ska nog kanske sätta en spegel här sen och sen bara ha alla mina grejer här. Så är det liksom samlat på ett och samma ställe. Och här är uttag så jag kan använda grejerna. Men ja, det får bli en annan gång. Men jag ska börja med en volymmuss. Alltså det här fungerar väldigt bra. Men jag är så jävla sugen på att köpa det här sprayet från Color Wow. Det här Raise the Root. Eller vad fan det heter. För det ska ju vara skitbra. Plus att det kan man liksom använda i håret även när det är torrt. Så man typ så här känner att man vill refresha håret någon dag och känner att det är lite platt. Så kan man liksom spruta i det även i torrt hår. Det kan man ju liksom inte göra med den här mussen, utan den får man ju lägga i när håret är blött och innan man ska föna. Jag tänkte köpa det där volymsprayen. Sprayet inför bröllopet, men då var det så här slutsålt exakt överallt. Det fanns inte en endaste butik, varken online eller i fysiska butiker. Så då blev det liksom ingenting. Men nu har det liksom kommit in i lager igen, för det var då precis när det liksom blev väldigt viralt på TikTok. Men jag har ju den här, jag ska använda upp den först innan jag köper något nytt. Jag tror jag tar den här.
Lanza Healing Smooth Straightening Balm. Den här är väldigt bra om man har liksom lockigt hår och man vill antingen platta det eller typ göra en blowout och sånt. Det tar ner frisset och håller frisset borta ganska bra. Och den här har även värmeskydd i sig. Lägger överallt i håret. Alltså det här är typ så här lite budgetalternativ till Color Wow's sån här spray. Som, alltså den är skitbra. Den här, alltså jag älskar den här. Den är alltså så bra. Jag kommer att länka alla produkterna i beskrivningen om det är någonting ni vill titta mer på. Men i alla fall, den är så bra. Men alltså den är så fucking dyr. Och man måste ändå använda ganska mycket när man väl använder den. Så ja, alltså den är inte bra för plånboken. Alltså den här, alltså jag har haft den här i flera år. Den tar typ aldrig slut. Den gör inte håret exakt lika glansig. Och håller inte så här fukt borta lika mycket. Men alltså fortfarande, man får typ exakt samma resultat. Och så här, man märker egentligen inte så stor skillnad. Och det blir liksom mycket billigare i längden att ha den här. För att man behöver liksom inte särskilt många pump för att täcka hela håret. Och om man vill ha ännu mer budget än den här. Så skulle jag verkligen rekommendera den här från L'Oreal. Frizz Killer Serum Leave-In Serum. Den är också, alltså den är sjukt bra. Den här är ju, alltså jag skulle nog nästan säga att jag tycker om den här mer än den här. Nu när håret är helt torrt så ska jag gå igenom det med den här värmeborsten. Jag delar alltid upp mitt hår. Det är mycket lättare. Så gör jag det liksom i olika sektioner så att jag kommer åt överallt. Och jag är inte så jättenoga med värmeborsten för att jag orkar inte. Och som vanligt, alltså min look, det går inte att få den på. Det, alltså det kvittar hur jag stylar den, den liksom, den är skitful, jag hatar min look. Men den börjar bli längre nu, så kanske om 2 månader så kommer den liksom vara tillräckligt lång för att så här, alltså att jag kan göra någonting med den. Jag ångrar mig så jävla mycket att jag klippte den, men jag klippte ju liksom luggen jättekort. Men liksom det håret som är här klippte jag ju typ så här kort för att det skulle bli lite mer volym i luggen liksom. Och ja, alltså det ser verkligen inte bra ut. Jag tycker alltid om att avsluta med hårolja för att få tillbaka sig lite glans. Och sen även för att tämja frizz ännu mer. Så vi tar uppe och har en massa babyhår. Jag hade behövt klippa igenom mitt hår egentligen, klippa lite mer lager för att mina så här kortaste lager har blivit väldigt långa så håret liksom så här tyngs ner väldigt mycket. Men sådär, då var jag färdig med håret så jag ska gå och sätta mig och sminka mig. Jag tänkte att jag skulle filma själva sminkningen till att göra en TikTok och en reel. Så jag kommer inte visa sminkningen i den här videon. Men jag ska lägga på SPF först. Så jag ville bara tipsa om den här. Jag pratade om den här i någon vlogg innan också. Evis Kids Mus SPF. Den här är så jävla bra. Och SPF är liksom ett måste. Men jag älskar att ha den här under smink. Alltså det här är typ den bästa primern. Den blir ju liksom lite så här kladdig och kletig. Så när man lägger på foundation och liknande ovanpå så liksom sticker det fast ordentligt. Så jag upplever liksom att basen håller längre och sen även den här återfuktar liksom huden. Så jag känner så här att alla mina torra partier, de försvinner liksom nu. Och syns inte lika mycket sen när jag lägger på alla krämprodukter och sånt. Jag ska välja outfit och jag vet redan vilka byxor jag vill ha. Så jag behöver bara så här komma på vad jag vill ha för
topp till dem. De här beige så här fake skinn byxorna. Jag tror att jag ska ha den här. Det är en svart så här kroppad tröja. Men den typ hamnar precis här så det ser lite ut typ som att den är instoppad i byxorna. Jag tänkte jag ska ha typ något längre smycke om jag hittar. Jag vet att jag har ett halsband men jag är rädd att det typ är så här ihop. Sitter ihop med andra smycke. Är det det här kanske? Jag har fan så här tagit löst det någon gång. Alltså ska det vara så jävla svårt att sätta på sig ett halsband? Sådär. Alltså det är ett ganska simpelt halsband men jag tycker ändå, även fast det är så enkelt så känns det ändå som att det är så här mycket. Så jag vill inte ha allt för liksom överdrivna örhänge. Men jag ska ha förlovningsringen. Jag har två örhänge jag typ så här fäller emellan. Eller så gör jag inte det alls för att... Jag tänkte de här men jag tror bara jag har en. För det här var ett halsband och inte ett örhänge. Så det gick inte så bra. Håret ska inte vara så. Alltså mitt hår är så jävla frissigt här för jag har så sjukt mycket babyhår. Alltså jag behöver verkligen klippa mitt hår för just nu har jag typ ingen frisyr. Det bara... Ja, det bara hänger och ser tråkigt ut. Jag ska hitta ett par skor. Så här har vi outfiten. Det enda är att jag är fan inte nöjd med skorna. Eller typ så här, jag är inte så nöjd med byxorna. För att, alltså jag vet inte, jag tycker de ser så fula ut här. Med det här silvriga, det ser typ... Jag vet inte, det ser jättebilligt ut. Men sen är jag inte så nöjd med mina skor. Jag tycker de ser typ för klumpiga ut. Så kanske om jag ska ha de här sandalerna istället. Det känns typ lite mer så här stil. Rent. Alltså man ser inte så jävla bra. Men jag tror att det får bli det här i alla fall. Ska du visa din outfit? Snyggt. Snyggt, snyggt. Mm. Mm. Var har du köpt det? Var har du köpt dina kläder? Jag vet inte. H&M någonting kanske. Strumporna från H&M i alla fall. Det är bra. Mm. Vi är hemkomna från restaurangen. Det var svårt att filma där för vi satt liksom så här mitt i allting och bordet var svinlitet så det fick liksom inte plats till att alltså typ sätta så att jag kunde filma någonting och så här. Vi fick knappt plats med våra tallrikar. Och det var jättemycket folk och så här folk pratade och sånt så man hade ändå inte hört någonting. Men vi åt till förrätt. Och båda förrätterna var jättegoda. Vad var det då? Burrata och skagen. Burrata var alltså skitgod. Det var så här jättegod kombination. Det var typ någon tomatkräm i botten och så burratan och sen så var det honung och det var tryffel på. Det var jättegod smak. Sebbe tyckte också det var så god. Vi delar ju alltid på det vi torr. Och skagen var också jättegod. Jag smakade på det. Det var jättegod skagenröra. Jättegott bröd. Och sen till varmrätt så tog Sebbe oxfilé. Tyckte du det var gott? Ja, oxfilé var jättegod. Mm. Jag ångrar faktiskt vad jag tog på min varmrätt. För att egentligen så hade jag tänkt att jag skulle ta något annat. Men sen så hade de så här dagens tavla med så här dagens måltid. Och då var det helleflundra med... stekta kantareller och lite annat guys. Och jag tänkte bara så här, oh, kantareller, jag älskar kantareller. Så jag tog det istället. Men jag ångrar mig lite. För jag tror att jag hade tyckt... Alltså det var så här, det var gott. Men det var inte så här, wow. Jag tror att det hade varit godare med det jag hade tänkt mig från början. Och sen så tog vi varsin drink. Och den drinken jag tog var faktiskt jättegod. Det var lemon pie. Smakar gott. Och så tog vi ostar som vi delade på. Tomat. Marmelad. Mm.
Det var ändå ganska, alltså jag tänkte det är inte så gott, men det var faktiskt ganska gott. Särskilt till osten och så. Du har ketchup fast i marmeladform. Ja, det smakar lite ketchup fast mycket sötare och så, ja, smakade som, eller konsistensen var som marmelad och inte som ketchup. Så det var trevligt, det var gott. Ja. Vi har haft det trevligt. Mm. Tora gav den 7 av 10. 7 av 10 gav jag. Jag ger nog också en 7 av 10 efter priset. Ja. Mm, priset påverkade rösten lite. Jag sa 8 av 10 när vi åt. Ja, 8 av 10 sa Sebbe först. Men ja, det var svindyrt. Så om man tänker på vad vi betalade och vad man fick. Så 7 av 10. För det var gott och sånt här. Ja, det var definitivt. Alltså så här, en engångsgrej för pengarna är helt okej också. Ja. Men jag kanske inte hade gått dit igen. Nej. Ja, när man åkte till menyn kanske. Ja, ja. Meny, ja. Ja. Men det var jättedyrt. Och man fick inte så mycket mat. Alltså så här, man blev mätt. Men det var inte... Ja, jag hade kunnat äta mer nu. Ja. Ja. Jag fick in sig tre tjejer för det. Men ja, det var jättetrevligt. Och vi har haft trevligt tillsammans. Ja, och det är det viktiga. Och det är det viktiga. Jag vill inte gå ut och äta med partners och göra saker. Ja, vi ska gå och slänga bajs och sen så ska vi spela lite Fortnite. Yay! Okej, nu fick jag legendary game. Ja. Jag hade ett skitdåligt vapen för att skjuta. Det gör du? Ja. Och sen kommer det igen. Jävla fitta dog. Jo, här är någon. Jag kan inte se den. Jag dör den. Tog den dig? Va? Ja, jag tror det. Alltså jag tog av mina lösögon fram så att de var verkligen så här skitobekväma. För jag hade inget så här, alltså jag hade inget bra lim. Mitt så här favoritlim. Alltså det ses inte mer. Den förpackningen jag hade, den var typ så här, den hade gått sönder vid en sida så att den var öppen. Så hela produkten hade torkat ihop. Och ja, det var bara gegga. Så det gick inte att använda, så fick jag använda någon annan. Och det var ett hemskt jävla lim som inte ens funkar. Men ja, vi ska gå och lägga oss nu. Imorgon ska jag baka, jag är så jävla taggad. Men vi ses i nästa vlogg. Hejdå.